men det är sådana här, TV-bilderna är så här stora nu, du ser. Men det var väldigt fast stort då. Ja, men du vet, det är ju så mycket folk. Ja, ja. Ja, det är ju fullt här på Arklås med folk som vi ska försöka. Ja, det var väldigt. Hej på er allihop. Hej, hej. Ja, jag vet inte vilken annan ska börja, men 2-årsjubileum har vi ju. Och ska vi kunna visa lite så här hur det börjar i alla fall. Ja, jag tror vi börjar i bakänden. Det ska vi göra. Mm. Vad är det var fel där? Nej. Bakifrån alltså våran historia. Ja, ja. Ja. Börjar längst bak där vi börjar. Jag trodde du menade bort vid baren där. Ja. Nej. Nej, nej. Det är ju upptaget här. Ja, ja. Mm. Ja. Men hur var det? När vi hade pratat om att vi skulle starta så testade vi lite grann. Ja, vi gjorde en liten test. Kommer du ihåg vad vi gjorde den? Ja, det gjorde vi hemma i Saffa hos dig. Mm. Ja. Stämmer det. Ska vi låta allt det här folket se på det, menar du? Ja, jag tänkte det. Men vi tar inga fjärilar med nu då. Nej, vi struntar. Men här kommer det. Ja, ja. Men nu åter i sändning. Ja, men har du inget så här lite mer som du kan precisera vad som blir... Ja, första tiden kan vi köra, kan det vara. Ja, men kan det vara. Det måste vara skoj. Ja, det är kul. Ja. Och det kommer vi dela upp i många avsnitt. För karnevalen, det vet jag utav egen erfarenhet. För den har jag sett inifrån att den är säkert sevärd. Ja. Sen kommer vi naturligtvis köra karneval. Ja, ja, men det var... Men sen... Efter ytterligare några veckor. Det är ju inte, det blir ju inget mer karneval. Jo, men det kanske blir vissa repriser. Vad blir det då? Vi kommer ha ett program som heter Önskereprisen. Där du kan skicka in ett kort och önska. Och få se det i repris där du har sett. Och ändå du har sett karnevalen och det här. Och där väljer du förstås karnevalen. Ja, det avskräckte ju inte i alla fall. Fast den... Egentligen är det så stor skillnad. Vi sitter så här nu. Jag har ingen mustasch då. Lite tunnare hår och 2 år senare. Lite drygt 2 år senare. Ja, jag vet inte riktigt hur jag har. Men det är ungefär... Mustaschen är kvar här i alla fall. Ja, du har ju lyckats behålla till. Ja. På någon konstig anledning. Ja. Men det är så, det får en dras. Men när vi börjar så här i början så var det egentligen, vi baserar första början lite på karnevalen egentligen då. Ja, det var ju så här att vi hade ingen egen kamera när vi började. Utan vi anlitade en kille som filmade karnevalen. Det var därför vi hade så roligt åt det här. Mm. Och apropå karnevalen så... Du var ju med där. Ja, det var jag. Mm. Jag var med på karnevalen. Mm. Har du... Tittar vi på det. Har vi bilder på det också? Ja. Ja, men där gör vi ju det. Jag kan inte sluta förundras av att det är så stort det här. Nej, va? Nej, men du ser ju så mycket folk. Det måste ju kunna se. Men det är lite skumt och det är inte vi som är dimmiga och så, utan det är så när det blir en stor bildskärm så här, så blir det lite... Lite grynigt på stor TV. Ja, det blir lite grynigt. Ja. För våran bildkvalitet, den är rätt så bra. Men vi ska titta på hur vi bar oss åt. Det absolut första programmet. Mm. Vi gjorde när vi väl hade skaffa grejer. Mm, för hur det var så var det ju lite så att vi fick ju ta hjälp lite utav humorn i början, för att kunskaperna var inte så där. Vi är faktiskt bra mycket bättre idag. Ja. Det tycker vi i alla fall. Vi tycker det. Ja. Mm. Vi tittar på hur första programmet såg ut när vi spelade in. Och lägg märke till hans förvåning i början. Ja. Gå fram.
Är vi klar? Kan jag dra igång och prata med... Ja, men kan jag prata något med våra tittare först? Eller kommer du? Börja med. Ja, hej och välkomna till KLTVs premiärprogram. Hej och välkomna till KLTVs premiärprogram. Nu är det så att den här premiären kommer ni att få vara med på, där vi då ska presentera vad som kommer att hända, vad som kommer att ske. Och det här med att göra tv-program är vi ju inte så där jätteduktiga på ännu. Så att nu hör jag rastar, är något mer på väg in här? Ska vi se om det är... Har du redan börjat programmet? Ja, visst. Du kan väl inte börja utan att vi har gjort tv? Ska du göra tv, har du tänkt? Ja, jag har ju tänkt det. Det har du. Ja. Har du något uttag någonstans? Ja, det finns det nog. Ja. Vad är det för program du ska göra? Ja, vi ska göra tillsammans, du och jag. Jaha. Ja. Så pratar den i micken. Hej, hej. Jaha, du har redan kopplat in våra tittare. Visst. Ja, visst. Här har vi redan kört igång. Så ja. Att det här är Men liksom... då måste jag knäppa igång här så vi kommer med. Då. Ja, gör det. Vet du hur den håller i en sån där? Ja, det ska nog vara så. Om vi gör så här, vi delar på nu när vi ska göra tv, att du filmar, för jag säger att du har ju lite handlag med det där. Så sköter jag det här med mikrofon, för det... Jag ser inga tittare. Tittare, det hade jag glömt att sätta i sladden också. Jag ser inga tittare. Gör du inte? Nej. Ja, ni ska vara där inne någonstans. Tror du det ser mig? Ja, jag vet aldrig. Hallå. Ja, nu har ni förstått förstås att det är vi som kommer att stå för det här med lokal-tv i Kristinehamn. Ja, jag kan inte låta bli. Nej. Alltså. Jag är så imponerad av det här. Men det är så sällan du får vara med i bild så här, Arne. Så att det är väl det som gör att du blir lite imponerad. Tänk! Ja, men nu ska vi ju, alla som sitter här ska vi ju försöka och berätta lite. För vi ska bara gå tillbaka det här. Och liksom, du får släppa det här. Ja. I det här sammanhanget har inte storleken så stor betydelse. Är det det? Nej. Nej, men den är stor. Ja, visst är det. Ja, bilden helt, alltså. Ja. Men i alla fall, om vi skulle ta det här med karneval, visst var det väl synd att det inte blev någon mer karneval? Ja, vad tycker ni egentligen? Ja. Ni... För nu är ni väldigt, väldigt, väldigt många företrädare från näringslivet och affärer och företagare. Då borde vi ha en karneval. Jag vet inte, ska vi skicka runt hatten sen och se om vi får in pengar till det? Eller? Ja, det tycker jag. Ja, vi får se. Vi får se. Ja, vi tar din hatt. Ja, det kan vi göra. Mm. För du har väl inte hatt på länge? Nej, det var länge sedan jag hade hatt. Och det sista vi såg lite av massmagasinet, det var ju faktiskt på gamla massmagasinet som vi fick låna och spela in. Tack du har, Mårten. Men... Det var ju sorgligt det som hände där. Men... Ja, vi har mycket bilder på egentligen kring massmagasinet. Det är nog ett hus som vi har filmat mycket i och runt omkring. Och... Ja. Det har hänt mycket där under de här två åren. Ja. Sen vet jag inte om det har hänt så mycket förvecklingar där. Och... Nej, inte där, men det har hänt förvecklingar. Det har det gjort. Det har hänt förvecklingar om att du och jag inte har varit på rätt vecka. Jaså? Ja, det har det. Och det kan du också bevisa. Nej, men vad kommer det här? Men, har du satt på dig julmössa? Tomtemössa, du? Jaha, du tycker att Lucia den här veckan passar bättre. Ja, var det inte Lucia-veckans program vi skulle spela in nu? Nej, det var faktiskt... julvecka nu. Bara det? Ja, så det kan du ju inte. Du får ju försöka att... Men jag som har gjort mig så fin med Lucia, ja. Linne... Har du inte varit hos sminkösen idag? Nej, hon var ledig eller om det var influensa. Jag vet inte vad det var eller om det var något annat. Hon hade nog tagit lite illa vid sig. Jag tror det var lite kritik för att det var lite för mycket målat förutom. Ja, ja. Ja, det ser ju mycket bättre ut. Ja, det gör det. Nu har jag varit. Har du varit hos frisan också? Ja, det har jag varit. Så nu... Ja, det ser vi nu. Nu är det snart Lucia och jul igen. Får vi se hur det går. Ja. Nästa. Nej, jag tycker det var lite grön i bild. Det tycker du? Ljudet var väl inte så där värst. Ja, men det är väl lite som vi har fått levt med. För vi kan väl ändå få inflika här att när det gäller lokal-tv också så handlar det mycket om resurser. Och vi kan väl få göra en liten sån här jämförelse som jag brukar göra ibland. Att när Bingolotto köpte en kamera
eller flera kameror köpte de, men en utav kamerorna de köpte kostade 800 000. Oj. Och det är skillnad mot de grejerna vi har. Ja. Men kan ni titta lite grann på här nu, för nu ska jag visa dig hur bland de första grejerna jag lärde mig lite utveckling på det när vi hade gjort det här på massmagasinet. Va? När du mixar med Ja, lite av varje där. Mm. Ja. Kan inte du visa tittarna lite hur det går till när vi gör tv? Ja, det är klart, det skulle jag ju kunna göra. Nu ska vi se. Vi kan ju... Ja, vi ska ju ut ikväll och filma. Så vi kan ju passa på att ladda kameran och så har vi det klart. Ja, det jag sätter du i film först. Ja, det måste vi alltid göra. Och det här är ju Super VHS då. Det är ju enligt... Nu fick du ju film utanför kameran. Ja, men kära lilla du. Ja. Jag har aldrig hört talas om att det klipper i film. Jo, det har jag hört. Ja. Det är så den gör, en klipper film. Ja. Ja. Du kan, Arne. Ja. Jag vet inte, men förra gången tyckte jag att då vände du kameran bak fram. Men det har du kanske lärt dig. Vi hade ingen film i då. Nej. Så i alla fall, nu ska vi åka på Tespis ikväll och filma. Ja. Det är deras första repetition med musik ikväll. Så. Nu ska det nog gå bra. Så det här med bilder tror jag vi har löst nu. Och det kommer att bli mycket bättre. För det här ska garanterat vara en väldigt hög kvalitet på den här kameran. Men det finns ju de som har tyckt att även ljudet har varit lite dåligt ibland. Vad kan ni göra åt det något också då? Nu? Ja, vi har ju fått många tips och vi har ju läst, eller jag har läst i böcker om hur vi ska kunna åtgärda det där. Ja. Och de flesta har ju sagt att ni måste skaffa en mixer. Jaha. Mm. Och det har vi gjort och nu har vi ju filmat lite grann. Vi var ju på Skyltsöndag, var vi ju på badhuset. Mm. Och filmade Lucira. Ja. Så den filmen ska vi ta och passa på att mixa här nu. För den kommer ju samtidigt som vi visar det här nu. Så det där är mixern där, ja. Det här är mixern, ja. Eller, ja, det här är filmen då. Ja. Och där... Ja, visst. Det är bara mixern, säger de. Och det har jag läst också. Att har den en mixer så är det inga problem. Och det går väldigt fort. Har vi märkt. Så. Nu är den färdig mixad nu då. Det är den. Ja, men så den där kan vi sätta in i våran utrustning sedan. Då kommer ju att tittarna få både bra bild och ljud här i fortsättningsvis. Om inte vi tavlar oss någon gång. Men det vet ni inte. Det är klart att vi ska väl göra små misstag. Men i det stora hela tror jag att det kommer mycket, mycket bättre framöver. Ja, där ser ni vad vi får klara oss med för... Ja. För utrustning ibland. Men vad hade du haft för sminkös var det? Var plankstrykare på? Ja, var plankstrykare på golv och väg. Ja. Men att du klarade inte ens det. Så, så var inte sminkös längre heller tror jag. Ja, det är det du tog Björn. Får du göra något åt det? Ja, så kan det gå. Ja. Med lite det här med utveckling och sånt där. För det är ju... Tycker du det såg konstigt ut det här när jag mixade och så här va? Ja, jag vet inte. Det är ju så att vi fick ju massa instruktioner om hur vi skulle göra. Sen kommer de och säger att så det kan du inte ladda kamera. Som jag gjorde med band. Utan... Nej, men det där lärde du resten av vart va? Det ska vi se här. Arne! Var tog han vägen? Arne! Det låter som han är ute i boa. Arne! Arne! Är du här? Ja! Vad är du inte i boa? Ja, jag håller på att ställa över kameran, ja. Ja, men du gjorde det sist. Det gick inget bra sist. Det var någon som sa vi måste ha kassett. Ja. Jag skaffa en kassett, han är lite för stor. Vad gör du? Jag är tvungen.
ner i kassetten, han var lite för stor. Jag tror han för oss att det måste vara kassett, han kan inte stoppa i kameran som jag gjorde sist. Det säger du? Nej. Så nu har jag laddat i ordning en kassett här. Nu fasiken om inte detta ska passa. Ja, det är kameran du har där nu då? Ja. Ja, det är våra nya kameror det här. Så den här ska vi... Det är den vi håller på att filma med nu. Det är väl skillnad nu om du får... Ja, just det. Jag måste få plats med en ny här. Att det ska vara så omständigt. Ja, det är ju så trångt också. Där. Ja, nu ska det vara så. Ska det vara så möjligt att få plats med den i här. Skulle ha haft lite tejp också. Och nu fick du i den kassetten nu. Ja. Jag tycker att det... Ska det inte bli bra bild nu? Nu måste det väl bli bra. För nu har vi väl gjort allt som går i alla fall. Ja. Kanske skulle vi försöka få luckan stängd åtminstone. Ja. Ja. Det kanske varit lite... Men det är svårt att stänga den kanske. Kanske skulle ha haft lite tejp i alla fall. Det blir inte så mycket film det här, men det kanske räcker. Nej, då, vi kan göra korta filmer, kortfilmer. Ja, det kan vi göra. Mm. Det behöver inte vara så långa det här. Ja, men då tejper vi ihop det här då. Ja, då går vi in och gör oss i ordning, för nu ska vi ju göra i ordning det här programmet. Så då har du kamera klar och så kan vi fixa, för vi skulle ju... Och jag har fått ett skop. Jag har fått reda på var tanten har rövs här i Kristinehamn. Så tror du att vi skulle kunna träffa honom? Ja, jag tror att om vi smyger så skulle vi nog kunna träffa på honom, tror jag. Det får vi göra, men det är inte så lätt att smyga heller. Men... Nej, vi gör ett försök. Det gör vi. Nu har vi laddat i alla fall. Ja, men där går jag ut nu. Ja. Linsskyddet kanske ska vi sätta på det. Så att... Ja, men det är i fall... Tänk om vi får syn på något och så glömmer vi att ta bort det. Ja, vi skjuter. Vi skjuter. Nej, vi chansar inte med en linskjut. Vi kör ändå. Vi kör. Ja, du är så förundrad av den här tekniken. Storbildstv, det trodde du inte vi skulle gå framåt så på 2 år. Nej, det trodde jag inte. På storbildstv. Det är ju nästan naturlig storlek. Ja. Får jag stå upp eller? Nej, men då får jag ju inte plats. Nej, du kommer ju nästan ända upp i... Ja, du ser, det hänger ju sådana här skjortor och grejer i taket. Då får jag vara rädd om filén. Ja. Ja. Ja, apropå från en till andra. Det här 2 åren nu vi har haft, vi har gjort över 700 program. Tycker du det har varit några som har varit lite roligare att göra? Har det varit några mer kändisar eller något sånt där? Ja. Att du kommer ihåg lite mer speciellt? Ja, vi har ju haft Rubin med. Ja, just det. Men var har inte han varit med, säger de? Jag trodde det var han som skötte lokal-tv. Ja, tv och radio. Nej då, vi ska inte skriva om det. Nej, men han har varit med mycket. Ja, och kommer det säkert att vara med mycket mer också. Men vi har haft Sven Djurberg som springer. Sitter vi inne? Ja, jag tror det. Jag undrar om inte han är lite bak i skymningsljuset där borta. Det är inte han som sköter kameran då? Nej, han vill hellre vara framför honom. Framför kameran. Mm. Och vi har haft, vad är inte han hette han? Kalle Bildt eller något sånt där? Carl Bildt. Carl Bildt, ja. Det är ju han, ja. Just det. Och det är ju så att är det någon som behöver stöttning så brukar de få det utav KLTV. Fråga lite. Ja, men det där var väl inte riktigt okej. Ska han stå och luta sig mot våran bil på det viset? Ja, han får ju försöka och bjuda till och hjälpa till ibland. Har han, fick du prata med honom? Ja. Vad sa han då? Ja, det kommer jag inte ihåg, men det var något om Karlsson hade semester eller någonting. Ja. Ja. Jag kan inte tänka mig att han är utkörd innan valrörelsen har börjat. I så fall så är han ju inte, i så fall bör han ju inte vara statsminister så att säga, för det går det ju inte. Nej, jag vet inte, de säger att det är någon taktisk beräkning. Jag tycker det är dålig taktik. Det måste jag säga, jag tycker det är en dålig signal. Säger han att han är så säker på att vinna valet, det är också en dålig signal. Man kan inte göra upp valet utan väljarna. Men en valrörelse, är det mycket hårt jobb eller är det mycket ja, det taktik? Det.
Vilket är viktigast? Ja, det hårda jobbet är viktigare. Därför det handlar ju väldigt mycket om att resa runt och träffa människor. Mm. Inte sitta i någon stuga och vara taktisk. Utan det är torgmöten och skolmöten och torgmöten och skolmöten. Utan det är torgmöten och skolmöten och torgmöten och skolmöten. Utan det är torgmöten och skolmöten och torgmöten och skolmöten. Utan det är torgmöten och skolmöten och torgmöten och skolmöten. Utan det är torgmöten och skolmöten och torgmöten och skolmöten. Ja, du, semester och semester då. Ja. Tänk om vi kunde få det någon gång också. Vi har ju i och för sig varit på råd och sen sväng. Det har vi, ja, varit. Men, har vi, vi tog semester ihop med arbete. Ja. En gång. Men det var ju så fint väder. Det har vi ju kunnat gjort någon gång. Så vi har tagit faktiskt en eftermiddag, ja, bort emellan. Och... Jag tog i hel vecka. Ja. Du undrar var jag tog vägen. Kommer du ihåg det? Ja, var det då du försvann? Ja. Ja, men du dök upp sen, ja, då? Ja, tänk att Arne försvann för mig förra veckan när jag var ute och badade. Det var ett elände. Men att nu har jag gjort så att jag åkt ner till Gottbord och försöker att leta här. För att man pratade om att man hade sett något när i Skagen. Om det nu var ett sjöodjur eller om det var Arne. Det är inte lätt att veta. Där kommer det något. Nej, men! Där är du ju! Ja, där är jag, ja. Var har du varit? Ja, jag har varit ute sömmer lite. Det är ju så varmt. Det var, där var det inget sjöodjur de hade sett när stämde, utan det var dig. Det måste det ha varit. Ja, det ser du det. Det var en härlig simtur där. Ja. Ja, det var inte gjort i Bråvasket att simma henne dit då. Nej, det går att tralla mycket med kameran, ja, egentligen. Med teknikens hjälp. Ja. Jag vet inte, vi pratade lite om kändisar förut. Faktum när man tänker efter så är det ju ganska många som vi har haft med. Ja, det, vi hade ju han Björk med också. Anders Björk. Anders, ja. Björk. Margot Wallström, ja, och Loket. Kommunikationsminister. Ja, Mats Odell. Ja, det var det. Och Loket säger han. Han har ju varit med på TV flera gånger sedan. Två han var, gånger. Ja, tre gånger har han varit med i lokal TV. Ja. Han var ju med när vi... Triple and Touch var med också. Ja, det var det ju. Mm. Men vad gjorde de då? Ja, de skulle ju hjälpa oss. Vi hade ringt efter dem. De skulle hjälpa oss och göra en jingle. De var här i tre dagar, men så här var det. KLTV 7 journaler ser ni varje dag på TV-journalen. Jag började med atonal musik. Vad säger du om det? Ja, den, ja, kunde vi nästan aldrig visa sen. Egentligen. Nej. För att det här med sångkonst, det är ju, tycker jag... Ja, måste... det måste vara lite mer känsla bakom det. Ja. Jag tycker nog att den måste lägga ner lite mer arbete på att det. Mm. Jag tycker att man kan ju faktiskt göra så här. Jaha, ja. Visst kan den där, men... Jo, själv får du, ja, se. Vi kan göra så här. Ja, men nu pratar vi om sång. Och då, alltså... Jag menar, om vi nu ska säga sång, alltså, så ta det här tillsammans med Uffa Torstensson, det är ju... Det var det faktiskt, det var sång. Det heter, ja, dugare. Ja, helt, jag vill inte ha någon specialkontrakt eller någonting, utan jag tycker att det här
Jag får stanna innan vägra här. Ja. Hade du inte varit med i bil nu så vet du väl tusen om inte jag hade skickat ut dig i utgången eller är han där? Ja. Var är utgången? Ja. Ja, visst. Ja. Så, det beror på om jag sitter där då, eller där. Då. Ja, det där får vi försöka komma överens om sen. Jag vet inte om ni tycker att det börjar på att bli lite långt det här nu och att ni väntar på underhållning och sånt här. Ja, Stellan står väl och trampar någonstans också. Ja, han har väl möjlighet att komma igen i stund och sjunga lite. Är Stellan inte det han som drar historier då? Ja, det är han som är riktigt bra på att dra historier. Det är, kan vara lite små... Ja, nej, här tycker han är väldigt bra faktiskt. Han är duktig att sjunga också tycker jag. Ja, så det har ni att se fram emot. Men en historia, har inte vi haft en historia med på, ja, på hela vi hade tiden? Ju, jo, då, vi har haft ganska många historieberättare. Vi har haft folk som har kommit ring på klocka och sagt att kan jag få komma in och berätta några historier. Sen har vi förresten, vi hade han bilhandlaren, vet du, han Ågren, han Tager, du vet. Som åker till Sydkorea ikväll. Han är i Sydkorea, ja. Nej, han är på väg ikväll. Är han på väg ikväll? Ja, det är han. Så han men han är riktigt på att berätta historier då. Ja, ja, riktigt. Nej, men han drar riktiga fräckisar, törs vi på en sån. Ja, jag tror det här, tycker inte det här verkar vara fräckis. Ifall Rubin är med. Ja, men Rubin kan dra fräckisar. Det får vi höra sen. Okej. Eller hur? Ja. Ja. Då låter vi Tage på Karab dra en fräckis. Jamen. Jag tänkte han... Grabben som kom och gick på strand där, eller grabben, han gick på strand där nere och så fick han se en toppsnäcka som låg lite längre bort och låg och solade där precis ensam. Och det enda han hade på sig, det var alltså en handduk då, över. Så han går fram till henne och så pratar han med henne och säger, vad har du under där? Ja, det är en tvättmaskin, säger hon. Jaha, säger han. Skulle hon kunna förlåna den lite? Ja, det går väl för sig. Och sagt och gjort och så han använde väl detta och gick för dagen därpå så kom han tillbaka och så fick sena längre upp igen och låg där på samma ställe. Tänkte han, nu är det nog dags igen, så han går upp till henne och så säger han, du, säger han, skulle jag kunna få låna tvättmaskin idag också? Nej, du sa, så lite du har då handtvättaren. Ja, undrar om det var Gårdfall som hade beställt den där? Ja. Jag vet inte, det låter ju lite konstigt. Electrolux, nej, han sa aldrig vad det var för namn. Nej, det var ingen märke, för vi får ju inte ha reklam. Nej, Electrolux, nej just det, det är ju en annan sort. Ja, i lokal-tv får vi ju inte ha reklam, annat än på betald tid. Så att det gäller ju att det är alla det här som sitter nu. Mm. Ska vi gå runt med blocket och anteckna eller ska vi vänta till imorgon? Ja, det är nog lite tidigt han tror. Ja. Vi väntar lite grann. Jag tror att vi ska ta in... Har ni fått in allt, tror jag? Ja, jag vet inte. Har ni det? Nej, nej, men då väntar vi lite. Ja. Nej, nej, då... Lugn, framförallt lugn. Ja, jag tycker vi. Men vi var ju lite på lite skönsång förut här. Lite skönsång? Ja. Ja, inte var det mycket. Inte. Ja, det kanske finns någon som kan sjunga bättre. Men vem skulle det kunna vara? Det här är Macken. Är det bra? Inte bra, men det var ju... Inte bra? Jo, det var väldigt bra. Ja, ja. Det var bra. Det var bra. Vad ska hette vi, han? Är en krona? Ska vi vinka appen eller är har vi... Är en krona? Är en krona? Ja. Macken, det är din tur. Hoppla, hoppla. Hej Thomas, välkommen. Hur känns det? Det känns bra att vara här och se dig idag. Jag sjunger lite grann. Är det någon som har sett Roger? Roger ska sjunga med mig, men jag har inte sett han. Du, en fråga bara. Vad pysslar du med här i stan? Jag mäckar med bilar, jag lagar bilar och hår. Jag jobbar på Bilplåtcenter. Det är en jävla bra firma. Det knackar plåt och hår sig hela dagarna, vet du. Vi lagar Opla, så vita Opla, vet du. Och så vänder vi på chassit på en Passat så blir den bakhjulsdriven. Det är grejer, vet du. Hur menar du då? Jo, vi vänder på hela chassit, vi skruvar loss bultarna runt omkring, så rundar vi på chassit så, vet du. Och så sätter vi det så blir det bakhjulsdrift på grejerna. Jag tror jag förstår det. Du, ska du ta och sjunga nu då? Ska jag? Ja, jag kan inte sjunga. Jag vet inte. Kan det vara Macken? Macken, ja, Macken. Bilarna med 14, Thomas Ehrenkrona med Macken. Varsågoda. Hallå.
Hörs du rätt? Hallå! Kom igen då! Roger! Håll dig platt, Roger! Roger, håll dig! Hallå! Ja, ja, ja! Kunderna kommer, kunderna går. Han har ju så Roger snack. Några är fyrsa, några är grå. Han har ju så Roger. Kör i krock, Roy säger att Roy och Roger har en mack i hå. Roy och Roger har en kiv i hå. Roy och Roger har en dröm, ett hopp, ett liv, en mack tillsammans. Var jag ringer i den gamla trapp, utanför kör Roger på en trapp. Roy och Roger har en dröm, ett hopp, ett liv, en mack tillsammans. Bilar blir klara och bilar blir skrot. För då är så Rogers mack. Roger kör svensen över sin fot. För då är så Rogers mack. Blommor vissnar i en vas. Bilar i extas. Och Roger säljer gas. Roger och Roger har en mack ihop. Roger och Roger har ett liv ihop. Roger och Roger har en dröm, ett hopp, ett liv, en mack tillsammans. Den kunde sjunga då. Va? Ja. Eller vilka, han kanske det, meckar bättre. Jag tror faktiskt att det är ganska lätt när man härmar någon. För härmar man någon som kan sjunga, ja, är det inte så svårt. Jag härmar ju en. Tänk om någon skulle härma mig. Den skulle ju aldrig kunna sjunga. Inte ens om det vore Tom Jones som gjorde det. För då skulle han inte kunna härma mig. Nej, inte värst. Nej, jag tänk på det. Det är faktiskt så. Det måste vara svårt då. Ja. Med den här Dalby-dialekten. Jag hörde han på Tespis där han försökte härma dig. Jag trodde han kom från Småland. Ja, det är nog inte lätt. Nej, det är lite svårt. Ja, det är det. Karaoke måste vi ta och prata lite om på slutet här. Det är mycket vi har gjort under de här två åren som vi har varit med och haft en massa rådhusvinnare och bilvinnare, och vi håller på med bilvinnare igen, och det är mycket som har hänt, och vi tycker nog att de här två åren har vi hunnit på att prova ungefär, vi räknar efter mellan 5-10% utav det som vi kommer att hitta på de första tre åren. Det är ungefär så. Den där uträkningen förstår jag inte ett dugg. Nej, det hängde inte ordentligt med. Men karaoken i alla fall. Mellan 5-10% av vad vi gör på tre år. Nej, men vi har hunnit med. På det vi ska göra på tre år har vi gjort ungefär mellan 5-10% på de två första nu. Ja, då har vi 90% kvar. Och ni har sett en del stöligheter som vi har gjort. Och nej, här när jag sjöng alltså. Du skulle gärna vilja höra det en gång till. Ja, nej, jag funderar på. Jag tyckte nästan att det var tak och lyft så där. Va? Ja, det var det. Ja. Bara då det blåste av. Vilken känsla det var, va? Snacka om storbilds-tv då, när den tar i så tak och blåser. Ja. Va? Ja. Hur såg det ut dagen efter när du hade sjungit? Men om vi ikväll sen skulle försöka, och jag menar, det är ju tak på resten nu. Ja. Det går ju lite. Nu är det din tur, ställan sen och prova det här, och då går det inte att ha några polyper eller vad du säger. Va? Ja, du har hört ställan förut. Du. Ja. Men jag vet att han säger att den ska inte ha polyper när den sjunger så här. Vi kan väl i alla fall utfärda stormvarning. Stormvarning. Ja, nu vet inte jag tittar på, det ser att vi har papper här framme, och jag vet att vi ska försöka. Jag sneglar på det mycket så här. Ja. Vad ska vi prata om nu då? Ska vi avsluta nu? Vad ska vi göra det så att vi kan, medan underhållningen kan börja och vi kan ha lite trevligt här. Ja, men vi tar en karaoke till. Jag ser ju, du sitter ju där nere, Arne, och jag sitter där borta. Eller, ja, vi sitter kanske där, bägge två. Nej, jag sitter ju där. Ja. Men det här med karaoke, det var ganska kul. Ja. Vi körde gott för dig som var med i karaoke-tävlingen. Jag vet att Susanne Sjögren vann ju
Och fick ju följa med till Rådos. Ja, Lisa Svanström och hamnade i Arvika. Ja, hamnade i Arvika. Ja. Macken här kom. Han kom väl en våning ner. Han fick, det gick väl ner för den, honom. Den sänkte det. Ja. Tyvärr. Ner. Men det fanns de som fick spela in i skiva också. Det gjorde det. Ja, efter tror vi det här. Ja, det berodde nog på det. Säkert. Ja. Vi kan väl lyssna lite hur det lät. När hon var med i karaoke. Ja. Inte så dumt det där. Nej, jag tycker faktiskt att det lät faktiskt riktigt bra. Ja. Det där skulle det nästan kunna bli såna här skivkontrakt så att det blir stora pengar, va? Ja, det har du kontrakt med. Ja, jag har kontrakt med mitt. Så det ska vi skriva. Det ska vi fixa, ja. Men jag undrar hur det låter idag. Det är ju ett tag sedan det här. Ja, vi skulle kunna få göra en riktig så här skiva nu då och röja skiva. Hon är med. Jajamensan. Och nu ska vi försöka sluta det här. Nu har vi ju saggat så länge. Ja, det har vi gjort. Du ger det nu då så. Ja, men jag har en överraskning. Ja. Det har du. Surprise. Ja. Det kan bli spännande det. Jag skulle kunna ge dem. Ja, så jag tror du skulle säga att vi Nej, jag skulle kunna ge er möjligheten att ge till att få skrapa. Ja. Nej. Ja. Skrapa? Ja, inte skrapa i andan utan skrapa trist. Jaha. Ja, ja. Ja, ja, ja. Ni sitter kanske på en förmögenhet, vet ni det? Det är faktiskt som allihop. Som en liten överraskning här. Vi har gömt en massa trissbingolotter under stolar och bordpark oss. Så om ni letar en stund där, först till kvarn får först mala, eller först skrapa heter det. Men det är inte under. Det är inte under stolen, sa du. Det är väl inga kvarn ni sitter på? Nej, men får först skrapa. Skrapa på kvarn? Ja. Skrapa kvarn! Trissbingo. Medan ni skrapar här så här mitt i kammen, du gör det i ordning, så sjunger du den här som du låg på Värmlandstappen med och allting. Nej, det kanske inte. Nej, det var inte det. Hej med er. Hej.